Alltså här på sommaren så svallar kanske känslorna lite extra hos många. Lusten ökar, klädesplaggen från vintern åker av. Och i sommarvärme så svettas vi också mer. Och då kanske kommer fram lite feromoner och lockar till sig. Jaså du? Okej, men det kan ge heta känslor och lust. Ja, och det kan ju leda till sommarsex. Men det finns faror med sex som vanligt. Det var jag på väg att säga. Välkommen hit Sofia Strand, barnmorska. Tack. Du, de största farorna då när man har sex, för det är väl könssjukdomarna? Precis, ja. Det är det. Och oönskade graviditeter såklart. Ja. Men om vi pratar om könssjukdomar så är ju det något som man kanske inte vill dra på sig. Mm. Så är det ju. Och vilka könssjukdomar pratar vi om då? Alltså, vi har ju väldigt många könssjukdomar, men det finns ju de som inte alltid visar symptom, som den vanligaste är ju klamydia. Gonorré har vi ju nu som ökar rekordartat faktiskt, och det behöver man ju vara medveten om faktiskt. Ja, här ser vi lite hur, nu har vi förra årets statistik, men vi vet att det fortsätter även i år, liksom uppåt. Och det här behöver vi tänka till kring, för gonorré liksom ändrar sig lite hela tiden och blir antibiotikaresistent, och det är ju inte så bra liksom, om vi inte får någon behandling. Nej, det är en rejäl ökning. Det är ju trippelt upp i princip på 10 år. Precis, för i slutet på 90-talet så hade vi ju i princip ingen gonorré, och nu har ju den ökat jättemycket, och det är ju tråkigt. Och den ökar, tidigare har det ju varit män som har haft sex med män som den har varit vanligast hos, men den ökar i alla grupper. Så det här behöver vi. Hur påverkas man om man nu får smittan? Ja, men vanliga symptom, det beror ju på hur man har haft sex. Men från vagina kan man få flytningar, man kan få ont nedre delen av magen, flytningar från urinröret, sveda när man kissar. Har man haft analsex kan man få flytningar från ändtarmen. Man kan även få gonorré i halsen, och då blir det som en halsinfektion. Men den här ökningen, vad beror den på? Det finns också många som inte får några symptom alls. Ja. Därför kan det liksom spridas vidare om man inte testar sig. Mm. Och vad ökningen beror på, det vet man inte riktigt. Det kan ju handla om att man har ett ökat antal sexpartners, till exempel ett ökat antal, eller ökad risktagande, alltså att man inte skyddar sig. Sen handlar det ju också om, tror jag, att vi har ett ökat provtagningsbeteende. Alltså det är lättare idag att beställa hemtest på nätet, till exempel, att man får hemprov. Så att det är jättesvårt att säga vad som leder till den här ökningen. Men vi pratar ju sällan om vintersex och höstsex, utan sommarsex. Mm. Är man också mer oförsiktig, upplever du? Men jag tänker att sommaren leder ju till mer tillfällen, tror jag. Nu pratar jag generellt, för sen kan det bli väldigt krystat för en del att det är sommar och man ska vara så härlig och ha sex hela tiden. Men det leder ju ofta till tillfällen. Man kanske träffas ute, det är festivaler, det är konserter, det finns tillfällen. Om vi pratar om de här unga så blir det ju lättare tillfällen. Och precis som du sa, mer avklätt, man liksom kan attraheras lättare till varandra. Så att jag skulle nog tro det. Sen hoppas jag att man har sex hela året om. Ja. Men det, hur allvarliga konsekvenserna, hur allvarliga kan de bli om man till exempel får gonorré? Om vi pratar om gonorré till exempel, så kan ju det leda till infertilitet hos både killar och tjejer. När det går vidare till bitestickan hos killar eller äggledarna hos tjejer. Sen kan ju den också sprida sig till blod, och man kan få en blodförgiftning i värsta fall. Och sådana, att sätta sig i en led till exempel. Så att, och det jag också vill säga där när det gäller det här, det är att liksom, går man med en sån infektion så kan man lättare få andra infektioner. Liksom, man kan drabbas lättare av till exempel HIV om man har en infektion i slemhinnan. Så att det är något som jag inte tror folk tänker på. Men okej, så att det är ungefär som att det öppnar upp för andra? Ja, för andra. Ja. Sen får man ju inte någonting som ingen annan har. Man måste utsättas för en smitta såklart. Mm. Men liksom, det är bra att tänka på. Men ganska ofta då, eftersom som du säger, har man haft många sexpartners, då kan ju smittspårningen bli ganska komplicerad och ganska jobbig kanske för den personen. Som behöver göra det, precis, för man smittspårar ju upp. Det här ligger ju under smittskyddslag, så man måste ju medverka till en smittspårning om man har drabbats till exempel av gonorré eller klamydia. Och då måste man ju uppge dem man har haft sexuell kontakt med till senaste negativ prov. Eller till upp till ett år tillbaka, ser lite olika ut. Och det är inget man kan välja, utan det är... Det kan man inte välja, utan det måste man göra. Och det kan ju bli ganska många, ganska gediget arbete också för de som smittspårar. Och det här kan man ju slippa om man enkelt testar sig efter varje tillfälle. Och berätta lite grann, hur ska man göra då för att testa sig? Jag kan tänka mig att tjejer kanske har en
bättre relation till den vården än vad killar har rent generellt. Precis, att man lättare också fångas upp. Nej, men jag tänker så här, att man måste, när man är ung så kanske man inte vill ha hem ett brev i brevlådan. För annars är ju hemtest superbra idag. Att man bara går in på 1177 till exempel eller på någon sån sajt och beställer hem ett test som är gratis. För det här är ju gratis. Test är gratis, behandling är gratis. Men annars går man till en mottagning och testar sig. Och det behöver gå några dagar, upp till en vecka faktiskt efter att man har haft sex när det gäller klamydia gonorré för att det ska visa sig. Och då, beroende på hur man har haft sex, så provtar man. Så har man haft någon form av samlag, så tar man prov från urinen hos killen och från vagina hos tjejen. Mm. Man kan också ta från ändtarm, till exempel svalg. Jag vet att du vill prata om var man kan få ha sex eller var man inte får ha sex. För det finns ju sådana restriktioner också. Man behöver, det här behöver man också tänka på. För sex utomhus kan ju vara jättehärligt på sommaren. Men det behöver man ju också tänka på, att man kan inte vara på allmän plats. Liksom. Så det här är något som man behöver tänka på när man är ute. Finns det andra människor omkring? Man har ett ansvar för andra människor, så att man inte har sex på något ställe där andra faktiskt kan se. Men om du har du bor i ett radhus... Och du har grannen bredvid och du vill ha lite mys ute i trädgården. Ja, är det då, big no-no eller? Jag skulle nog säga big no-no. Jag bor i radhus. Säg nej, nej. Nej, men för då har du ett ansvar för andra människor. Då kan det bli de som får titta som kanske inte alls vill. Liksom. Mm. Sen är det ju de som ska anmäla. Men jag tror att gå undan, för det kan vara trevligt ändå. Jag tänkte säga använd sunt förnuft, fast det försvinner ju. Det gör ju det, precis. Det gör det. Därför behöver man ha liksom, tänkt på de här riskerna innan. Liksom. Mm. Hur behöver jag tänka nu för att skydda mig själv? För sex ska ju vara skönt före, under, efter. Det ska kännas bra hela tiden. Mm. Så att, det är något man ska ha med sig. Hur känns det? Liksom? Och skydda sig då, kondomer är ett ganska enkelt sätt. Ja, kondomer är ju superbra, men det krävs ju lite kunskap kring det. Liksom. Mm. Vi har haft skolan här förut. Tål att återupprepas. Ja, favoritrepris. Ja. Vi kommer nya tonåringar som behöver nya kunskaper. Precis. Berätta för oss, Sofia. Ja. Hur ska man göra? Man ska göra så att man tar hem ett gäng olika kondomer, testar dem, får man gratis. Man kan få skolsköterska, ungdomsmottagningar, olika typer av vårdcentraler eller så där finns det. Storleken har ju betydelse när det gäller kondomer. Så att gå hem och mät, och då är det inte längden vi pratar om, utan det handlar om liksom, omkretsen på penis. Så mät den bredaste delen när man har erektion. Se hur brett är det, så får du en siffra. Man kan ta, här har jag ett riktigt liksom, måttband som är gjort för det här. Men du kan ta ett vanligt bara snöre. Mäta. Gå in på nätet, kolla, så ser du. Den här är 11 cm och då är det en kondom som är här, en vanlig kondom, som är 53 millimeter i liksom bredden, man klämmer ihop den. De här liksom mäts på bredden. Titta på kondomen, okej. Okay. När går den ut? Den är hel, den har inte legat i någon mobilskal idag. För idag på konsert så får vi inte ens ha väska. Vart lägger vi kondomen? Så se till att den är hel, inte liksom skadad på något sätt. Putta undan kondomen, öppna den. Ta fram den, rulla ner den lite så här så man ser åt vilket håll den rullar. Håll i toppen så att det inte är någon luft. Rulla ner hela kondomen. Se till att den är nedrullad. Spelar ingen roll hur långt det är. Dra upp den om den blir liksom för lång. Och så sitter den på hela sexet. Mm. Håll i kondomen när du drar ut den. För att annars finns ju risken att kondomen stannar kvar. Har du en för stor kondom så är risken att den åker av under sexet. Mm. Har du en för liten är risken att den spricker. Mm. Så det är flera grejer att testa. Mycket bra, Sofia. Bra lektion. Tål som sagt att återupprepas. Det ska vara kul, ja. Precis. Och jag vet att många tittare har frågor. Du får många frågor också om det här. Ska vi säga då att vi kan... För du kommer tillbaka lite senare under förmiddagen. Maila gärna nyhetsmorgon@tv4.se. Man kan vara anonym. Vi kommer absolut inte berätta vad ni heter eller vem det är som frågar. Mm. Men det kan vara om det mesta vad gäller sommarsex och sjukdomar. Tack så mycket, Sofia. Vi outar.